Ja, men tja, välkommen till Albi Sven här. Vi ska testa Halloween-godis. Har en hel del här sidan om. Har då satt upp lite, kolla här, svävande ljus och alltihopa. Ja, vi öppnar och undersöker vad det är det för någonting. Som så här säljs i alla sådana här lågpriskedjor som Dollarstore bland annat. Och kommer inte ihop vilka de köpte, men då finns det en hel uppsjö i olika butiker. Jag har hittat någonting här. Är det tuggummi? Det vet jag inte. Det kanske det är. Någon blå kula. Surt. God damn. Det var olika färger, men så läskigt surt. Det är tuggummi. Vi plockar ut det, för jag har inte så mycket för tuggummi. Popping candy. Ja, vi kan alltid smaka en. Strawberry, raspberry eller apple. Äpple. Det kan ju vara surt, men vi tar strawberry. Vad är det för någonting? Ah, det är någon klubba och sen är det något som man ska då smaka på. Doppa den alltså. Om det är popping, det vet jag inte. Om man smakar jordgubbe, garanterat. Ett spännande inslag. Jag kan tänka mig att de andra smakar då ungefär identiskt, fast då med klubban gul. För den här smakar bara någon form av karamell. Så det är det som man doppar i som gör att det blir god smak. Vi lägger den åt sidan också. Och vad ska vi se här? Vad ska vi mer ha? Här. Ser lite roliga ut. Här var min plats. Det är nog marshmallows som är då för, den är ju som en pumpa. Mm. Marshmallows. Helt okej. Sen har vi läsk, creepy, tasty bones lollipop. Det är klart man ska smaka på en sån. Här är då en fot. Med en klubba på. Ja. Lite småläskigt, va? Det blir med äppelsmak eller jordgubb.
Det här var med äppelsmak. Helt okej. Och jag kommer inte smaka på allt i den här påsen, men här har det en sån här så Halloween Sweet and Sour. Här är då ögon. Lite annat smått och gott att tugga på. Ja, fantasi det har de när de tillverkar sån här tänder. Ja, ögat har ni redan sett. Men det är en annan färg. Coolt. Ja, det är massor med såna här småpåsar. Vi kan alltid vi öppnar en och undersöker, eller två sorter. Jag kommer på ont i magen när jag ska äta upp allt detta här, men det är... Det är ju rena bus eller godis här. Oj. Mums filibabba. Nu är det fladdermöss det här va? Det är det säkert. Apelsin och vinbär tror jag. Men det var riktigt trevliga de. Barn kommer älska sånt. Stora som små. Kakor. Då har jag två olika Halloween cookie. Det fanns en tredje variant, men det smakar i stort sett. Det är glasyren som är olika färg på. Vi tittar på den här också. Black and white. Och konceptet är samma. Det är styckeförpackat med liten så. Brun kaka. Ljus kaka. Hård smak och lite choklad. Men om jag känner en skillnad på glasyren på mellan de här två, det är svårt att avgöra. Kusligt skrämmande gott. Ja, men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen att ni gör det idag där ute och inspirerar er till någonting till Halloween. Så ses vi i ett kommande klipp. Jag lovar, ni får ha det. Tja!